Hallå där, nu är vi hemma hos Johan. Han står bakom kameran. Och så har vi grabben som är med lite överallt. Ja, han är lite överallt. Vi saknar ju bara matte, men alltså, vart är han Johan? Nej, han är hos sig med sin tjej och han är en toffel mot oss. Många kanske undrar vad jag gör i Göteborg egentligen. Och helt ärligt, jag vet inte. Alltså, jag åkte hit över helgen typ, jag hade ingenting att göra. Vart är katten? Alltid hela tiden, vart är katten? Snackar lite allvarligt. Vart? Kan han hoppa in eller ska du ha honom eller vill du? Oh shit, han kan stå på bordet. Här har vi då Fuggen. Men han heter inte Fuggen. Vad kan ni säga? Han heter Masken. Masken, Masken! Nej, men hallå, han vill inte vara här inne. Tillbaks, hoppa upp. Ja, är det vloggen eller katten? Nej men yes. Oh, jävlar, det flög upp där. Yes, grejen är att i den här videon tänkte jag visa lite den här coola mobilen. Det är en Honor 9, en Honor 9, en Huawei-mobil. Den var lite cool, den tar fett coola bilder, så jag ska fan visa. Alltså, vad står du och garvar? Ja, men nu är det mycket skratt där bakom kameran, jag vet inte var det är. Helt sjukt alltså. Han är såhär, vad håller på nej, men jag har ett samarbete med Huawei och de gör mobiler. Ni kanske sett det förut, innan. Och de har då släppt en mobil som heter Honor 9. Och den, alltså kolla på honom. Kolla på honom. Vilken jävla min. Okej, men ska jag gå ut ur rummet? Ja, men så legit. Johan så bara kommer och dör av kär. Jag vet inte, vad är det roliga? Jag fattar inte, alltså, det är helt roligt. Vi håller på att jobba lite. Okej, det står i ugnen. Ja, men vi tar det sen då. Jag tänkte bara visa vad jag gillar mest med. Vad är det? Nu kommer jag inte ens vara i närheten. Jag går ut. Alltså, shit, Johan är jobbig att spela in med, det ska ni veta. Det är helt sjukt alltså. Ja. Om ni inte minns det så är jag ett samarbete med Huawei och de gör mobiler. Det är deras nya mobil och det är Honor 9. Det är riktigt fräsch mobil om jag ska vara helt ärlig och den tar sjuka bilder. Om jag, liksom, det jag diggar mest med den mobilen. Jag kommer visa alltså, hur bilderna blir och så vidare. Och jag ska visa typ, det jag diggar mest med telefonen och sådär. Fan, vill du? Alltså, den här grabben behöver hjälp alltså. Jag tänkte testa spela på den, alltså något spel liksom. Det kan nog bli nice liksom. Gör en review på mobilen eller någonting. I slutet av videon kommer jag köra lite Q&A, jag kommer svara på typ 3-4 frågor. Stanna kvar och kolla hela videon om ni vill ha svar på frågorna liksom. Och kolla på det, så nu rullar vi vidare. Nu tänkte jag då testa ett bilspel här. Jag vet inte, då ska man skriva in sin ålder här. Jag vet inte, varför ska man göra det? Jag tar, vad ska jag ta? 12 eller? 12. 12. Nej, såhär, skott när man vill klicka. Men vad fan är det här? Jaha, nu ska jag med, vad är det för något? Oj, jävlar, hur kör man ens? Hallå? Det är som man tiltar eller så. Oj, hallå? Wow! Jag vill hoppa, sådär, här hoppet bara. Ja, jag vet inte om det där var så, ja, en 360. Och där flög vi in där. Gick på det. Åh oh, jävlar, fan visste du det? Har du spelat du det här? På fritiden eller? Shit alltså. Hej! Ja men jag har faktiskt hört det innan. Men har du? Jag har gjort det. Oj, ja då. Nej, han kom om honom. Nej, vad fan var det för genväg de tog? Ah! Bra. Nej. Fan, men nu ligger jag sist igen, äckelpäckel alltså. Det var ju fan kul alltså, det var ju på riktigt kul typ. Är det slut nu? Vad fan gör jag? Nej, du tog fan en genväg ju. Men det är inte klart eller? Det är ju visst klart. Ja, det är klart. Jag kom sist då. Nej, fyra sa du. Ja, det är också skitroligt. Nice! Men då har vi spelat klart. Alltså, det var nice. Ska vi typ lana det någon dag? Säg vad det är. Ja, men alltså, jag snackade innan om att det var fett bra kameror på det här. Och det är faktiskt sant. Den har ju två kameror också, det är det som är nice. Ja, den här telefonen, då är en sån här dubbelkamera. Så om vi klickar där. Då blir det typ såhär inzoomat, eller jag fattar inte. Alltså utan att förlora kvalitet. Ja, precis. Så det är nice. Det är jävligt nice. Vad säger du, ska vi testa det utomhus? Ja, vi ska testa den utomhus nu. Vi går ut. Ska vi verkligen köra här? Vi kör ut på gatan, det blir bra. Okej, vi är utomhus och jag ska visa hur nice det här är. Så vi tar en bild på Anton här. Han står där, han bara chillar liksom. Ska knäppa en bild där. Så om jag bara vill zooma nu, då klickar jag bara där. Dang! Det är fortfarande nice kvalitet som fan alltså. Ding, ding. Ja, en dubbel. Han drar en dubbelbricka, kolla här. Oh. Snygg, oj. Nice. Jag kommer lägga upp bilderna här på skärmen så kan ni kolla hur de blev. De blev faktiskt jävligt nice. Nu ska du filma med Huawei-kameran och Lumixen samtidigt så kommer jag visa här. Huawei-kameran är mer steady. Ja, den är helt stabil. Jag försöker ju inte att skaka nu, jag liksom försöker ju hålla den still.
Men liksom när jag går så... Hallå? Det är ju asnöjt! Det är ju... Det är fan sjukt, hallå! Fast i och för sig, det är bara på mobilen sen. Okej, vänta, vänster nu såhär. Ja, men nu glömde jag. Ja. Det här är nice. Filmar det ut. Ja men nice. Ja men nice. Vi har tagit lite kort. Vi har filmat lite. Just det, den här är rätt bra ljud bara. Ja, jag tror det. Egna ljudeffekter. All right. Jag snackade tidigare om att den här har rätt bra ljud på Instagram och så vidare. Den har så här monster 3D ljud någonting. Eller vad heter det, Johan? Du sa helt rätt. Jag gjorde det? Ja. Jag sa helt rätt? Ja. Okej, bra. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är tydligen nice ljud liksom. Jag vet inte hur det kommer låta nu i videon, men i den låter det fan nice. Så vi testar. Vi slår på en liten pianolåt här. Pianolåt? Hallå, lyssna. Är det verkligen ett piano som spelar nu? Nej, jag vet inte, men det är... Om det är någon som undrar vad man kan få tag på den här mobilen, då kommer jag länka lite i beskrivningen. Ja, länka till den här mobilen om ni är sugna. Eller finns det andra färger på den här? Det finns inte andra färger. Men det finns andra skal. Oh, det är sant, Ja men nice, då har vi den här på. Nu är det bara dags för skal. Nu har jag då ett skal här på. Och det var fan, det är rätt fär. Skalet är från Richmond and Finch. Och de har flera olika skal. Jag kommer, alltså jag tror det kommer finnas länkar till det i beskrivningen också. Om ni vill ha skal till den, för det ha skal, alltså helt ärligt, annars blir det som du. Nej men skal rekommenderas, det är nice liksom. Det är speciellt om det är cool skal, det är så här tum upp liksom. Det gillar vi, det like, vi gillar vi det. Det gillar vi, vi vill lämna like på det. Om ni vill se en liksom närmare bild på det så har ni det. Det är så här, jag behöver lite frågor till Q&A. Jag hittar inga frågor på Instagram eller någonting. Ingen har ställt några coola frågor. Okej, det kan, ja, det har jag säkert gjort det. Så jag tänkte gå in här på min YouTube-kanal. Johan, din video 19kv. Fan, vad dåligt. Vad heter låten? Ja, jag vet inte riktigt vilken låt du menar här, kan jag ta. Din mic suger. Jag tycker du är mycket dålig. I den här videon? Nej, men alltså typ överlag. Alltså, ja, men alltså... I mina suger. Nej, inte överlag, men lyssna på det här. Ja, hej! Ja, alltså, det är det. Jag vet, alltså... Min mic är skitdålig, alltså den är typ bra. Men det är jag tycker... Jag tror... andra videos brukar vara bra, men... Jag tror att den har gått sönder, så här, några så här ljud... grejer. Det kan hända. Ja, jo, om du skriker för mycket. Ja, jag spelar så jävla hög musik och grejer, så den har typ, alltså jag tror det. Nej, men jag vet, min mic inte sitter bra och jag ska skaffa ny. Alltså för jag tror att jag typ skriker sönder om du så här, spelar lite för hög musik, så det är nice. Så sjukt löjligt, punkt. Jag vet inte vad, ja. Bra fråga. Mycket så här, bara, vad heter låten i början? Vad heter låten 1.45? Headshot. Det är Lil Uzi. 444-222. Ja, vad betyder det? Eller hur? 666. Ja. Din kvalitet suger. Tack. Nej, men istället för att svara på kommentarerna i kommentarsfältet så svarar jag på dem i en video. Det blir så här roligare. Då vet du så här hur jag liksom så här reagerar på dem. Vad heter låten 034? Jag vet inte, alltså om ni har missat vad den här låten heter, då vet jag inte riktigt vilken sten... Man säger det typ 1000 gånger i låten. Vilken sten har du bott under då? Ja. Låten heter Rockstar och den är gjord av Post Malone och 21. Men den är, alltså den är typ dött ut nu, helt ärligt. Men den, på en dag hade den typ 40 miljoner plays, så alla hade den här. Det är helt jävla sjukt det där, det är helt sjukt. Men låten heter Rockstar om du fortfarande undrar, men jag tror du borde nog ha hittat den för länge sedan. Men det finns alltid någon liten rackare som sitter där och bara, men Samuel, räcker upp handen och jag inte vet vad det är. Ställ en fråga till mig, Joel. Vad är det dyraste klädesplagget? Det är nog... jag måste fan tänka. Men har så mycket dyra grejer så... Nej, jag har inte så mycket dyra grejer, helt ärligt. Nej. Men räknas skor? Allt räknas. Men då är det mina Yeezys, tror jag. Då är det mina Yeezys. Hur mycket? Jag köpte mina Yeezys för 4 lax. Så ja, det är typ det dyraste jag har, tror jag. Sen är det väl typ kanske bältet. Ja, det är subs där ute. Nej. Sampe lär jag vicka. Ja, det är klart. Här är Sampe. Då är vi klara med den videon, hoppas ni diggar den. Och glöm inte att checka länken i beskrivningen. Tumma upp videon, subba om ni är nya på kanalen. Och ni får det så jävla bra, så hörs vi, syns i nästa video. Peace out.